flytta på er nu, vart ska det vara? Åh jävlar vad stort det är. Åh jävlar vad stort det är. Hjälp, vi ska göra gender reveal. Åh jävlar. Alltså, jag är jättefilmig. Varför? Jag vet inte, jag är helt skakig. What the fuck? Jag kommer ju kanske inte, min reaktion kommer kanske inte vara så kul. För det spelar ingen roll. Ja, exakt. Inte att jag inte bryr mig. För att du har velat ha en tjej hit och dit så har jag också tänkt, typ förlikat mig med den tanken också. Och jag tänker att det är jättemysigt med en tjej. Så du ville ha en kille, men nu spelar det typ ingen roll. Nej, för det känns alltså som att en tjej hade också varit så mysigt. Nej, och för mig är det tvärtom. För att jag har typ alltid velat ha en tjej. Också för att det hade varit rimligast i och med att mina systerdöttrar är tjejer, så hade det varit så mysigt att de får en kusin i samma kön. Att de kan leka bättre. Men nu har jag ju börjat tänka tanken på att ha en mini-Jonas. Och att det skulle vara liksom första pojken i familjen. Och... Så oavsett vad det blir så blir det bra. Ja, och det är det som är så sjukt. Att så här, i och med att allt som har hänt, att det tog lite längre tid än vad vi trodde att få. Så känns det som att nu blir man ju bara så glad för att det är liksom ett friskt barn. Ja. Det låter så töntigt när man säger vet, så. men okej, så vad tror du att det är? Pojke? Nej, jag tror att det är en tjej, men jag har ju alltid sagt att det är han. Okej, ja, för du säger han hela tiden. Så det kanske är lillhjärnan som jobbar. Och jag tror att det är pojke bara för att allt logiskt tyder mot det. Jag kan förklara det mer senare. Men... Jag tror att det är en kille. Ja, för att jag har mått så bra. Så någon har rätt. 2 spåtanter har sagt att det är en pojke. Okej, ska vi göra det här? 1, 2. Det är en kille! Ja, det var en kille. Fast okej, då har jag ju haft rätt med att säga han hela tiden. Gullig. Du hade ju börjat gråta oavsett vad du blev. Nu får du min nästa. Oj. Alltså pojke! Ja. Namn. Nu blir det Nej! Just det. Därför hade det varit skönt med en tjej, bara för att vi bara har ett tjejnamn. Shit, vad sjukt. Fy fan vad gulligt. Jättemysigt. Ja. Du är okej med att det blev en kille alltså? Ja. Alltså det... Nu börjar jag gråta igen. Åh herregud. Jag tycker det känns så jävla mysigt bara att... Jag började tänka på Jonas barnbilder. Jag måste typ ta upp och visa. För då tänkte jag liksom att så här, gud, det där jag ska få. Alltså en liten mini-Jonas. Och gud, jag är så... Man får inte vara så här glad. Jag tror att Jonas liksom har... Han har ju alltid sagt att det verkligen inte spelar någon roll för honom. Och det är så tråkigt för att han bara, min reaktion kommer ju vara så tråkig för att det spelar verkligen ingen roll för mig. Men nu har han ändå blivit så här, jag har ju alltid sagt att jag vill ha en pojke, så att det känns jävligt, alltså du vet, man börjar ändå tänka så att det känns väldigt mysigt och helt sjukt att alltså det ligger en snopp inuti mig som jag håller på och bygger. Och på nästa ultraljud då, på rutinultraljudet, så kanske vi kan se en liten att det är en liten pöjk. Så det känns nice att ha tagit reda på det innan ultraljudet, för att man vill inte att det ska råka bli spoilat liksom. Kan vi liksom tänka oss att det här kanske är det som håller på och växer inuti mig? Nej, alltså jag klarar inte av det här. Hur gullig unge? Alltså har ni sett någon sötare? Nej, alltså kolla på hans små outfits. Today is the gender reveal för familjen. Jag och Jonas tog ju reda på könet i fredags själva. Och idag är det söndag och idag kommer familjen över på en liten brunch. Så att jag har preppat typ hela eftermiddagen igår och ska preppa hela dagen idag. Eller hela dagen, man bara, de kommer ju om 2 timmar. 2 timmar, hjälp.
Men förlåt, jag kan inte göra 2 saker samtidigt. Sminka sig ska jag göra. Jag är så pirrig, det ska bli så mysigt. Nej, mitt batteri dog såklart. Man bara, vad bra att du har haft en laddning under natten. Men det jag skulle säga var att jag tycker ju att man får önska ett kön. Det betyder inte att man inte kommer älska den personen mindre. Men man kan ju fortfarande ha en preferens som man hade hoppats på. Sen kommer man givetvis älska barnet lika mycket vilket kön den är. Men man kan ju fortfarande hoppas på någonting. Men med det sagt så trodde jag ju att man skulle hoppas på någonting mer. Men nu när vi har varit med om att det tog längre tid än planerat att bli gravida, då har jag ju mer än någonsin känt att det typ inte spelar någon roll, utan jag är bara så glad att det går och att det är liksom ett friskt barn. Men därför så tänker jag att det hade varit mysigt om jag vill liksom veta, eller jag och Jonas har liksom pratat om så här, vad tror vi att alla hoppas på? De flesta tror ju pojke, vilket är lite tråkigt då eftersom det är pojke. men det var ju samma för oss, vi trodde ju också pojke och det var ju exakt det var. Så att det blir väl ingen shocker för alla, men det är fortfarande mysigt att liksom att se deras reaktioner och allt sånt där. Men däremot hade vi liksom spekulerat lite kring så här, vilka vi tror hade hoppats på tjej. Alltså det är klart att min syrra och hennes man hoppas på tjej, för att de har ju 2 tjejer. Så att givetvis kommer ju de kunna leka lite bättre om det hade varit en tjej. Men de kommer ju fortfarande vara kusiner och ha skitkul ändå liksom. Men ni fattar vad jag menar, att så här, i framtiden så kan det ju vara större chans för att de skulle kunna bli liksom bästa kompisar om det var samma kön. Men det går ju inte att planera. Så de fattar jag ju att de kanske hade hoppats på tjej. Men vi undrar om typ så här, och sen så även Jonas mamma, eftersom hon har fått 2 pojkar. Alltså hon har ju Jonas och hans lillebror. Så känns det som att hon kanske också hade hoppats på tjej, för att det är kul, för att hon aldrig haft en tjejbebis. Men det är klart, återigen, att hon kommer tycka att det är lika mysigt med en pojkbebis. Och det är hon ju van med, så att hon vet ju liksom exakt hur det är. Men vi undrar om mamma tycker att det är mysigare med en pojke. Bara för att det redan är 2 barnbarn som är tjejer. Så kanske hon tycker att det hade varit mysigt med en barnbarn som är pojke då nu. Att det blir liksom den första lilla pojken och lilla prinsen i familjen. Så att ja, det känns som att det skulle kunna vara lite olika. Jag vet inte. Min bror är sån jävla girl dad, så att han hade nog blivit glad för båda. Men jag kan tänka mig att det kanske är roligt också med ett syskonbarn som är pojke nu då, i och med att det redan finns 2 tjejer. Jonas pappa tror vi verkligen kommer bli glad för pojkar. Alltså han är också så här, han hade ju verkligen blivit glad för båda. Men han var ju så här, då hoppas vi att den kommer spela hockey. Vi bara, det går ju väl inte att bestämma heller. Men för att, alltså jag vet ju själv när man själv var liten. Det går ju liksom inte för ens föräldrar att bestämma vad man ska gå på för sport. För att man är ju så, man gillar ju det man gillar liksom. Men om det är ju större chans att en pojke gillar hockey än en tjej. Om man tänker liksom stereotypiskt. Så att han kanske blir glad för att det finns en chans att den här pojken kanske i framtiden vill kolla på hockey eller gå på hockey eller sådär med honom. Och pappa tänker jag också kanske tycka att det är roligt att det är en kille samma, i och med att han dels nu när han fick barn för inte så länge sedan, bara 5 år sedan, så var ju det en tjej, och sen är ju hans 2 syskonbarn, eller vad säger Johannas barn, alltså hans 2 första barnbarn också tjejer. Så då kanske det är kul med en pojke. Men som sagt, alla kommer ju bli skitglada, men det är bara roligt att spekulera kring så här, vad folk hade önskat. Och som sagt, det spelar ju ingen roll, det är bara det viktiga. Man kommer ju älska personen lika mycket, men vi måste få inte vara alltså överdrivet PK. Det måste få vara okej att säga att man önskar någonting, även om det sen blir det andra, och att man givetvis kommer älska personen lika mycket.
Nu fick jag det sagt. Nu måste jag preppa tårtor, pizzor, alltså, och allt möjligt här. Så att, wish me luck, för att jag har typ en timme på mig. Alltså den blev väl ändå så bra för att vara en riktig amatör som har bakat. Nu hoppas vi att det inte, alltså jag har ingenting jag kan ställa över så att jag får liksom hålla lite koll på den. Okej, allt är typ preppat. Vi har gjort, alltså det enda vi behöver göra är våfflor och äggröra. Men det tänker jag att man vill göra när de är här. Och även stoppa in dem här i ugnen. Små päron, taleggio och valnötspizzor som ska ha honung på sig sen. Och sen blev det 2 stycken lite mer barnvänliga salamipizzor. Vi har lite färskt bröd som var alltså varmt när jag tog det i butiken. Så jävla nice. Jag skulle egentligen bakat, men man bara, who am I kidding? Att jag tänkte att jag skulle hinna allting. Men ja, färskt bröd med lite pålägg. Den här vet jag inte riktigt vart vi ska ha. Ska vi ha dem i början istället? Vi har lite chips, lite burrata med tomat. Alltså hur gott ser inte det här ut? Lite hummus, snacks, små rötter, fyllda små paprikor, skagen, oliver. Alltså gud, hela den här spreaden ser så trevlig ut och den känns så vuxen. Alltså det här, sån här mat brukar inte vi slänga fram sådär bara. Men ja, jag är så taggad, det här blir så jävla bra.